Idag så har det kommit uppgifter om att Sydsvenskan köper Helsingborgs Dagblad. Varför gör ni det? Det finns egentligen två stora övergripande orsaker. Det ena är det som direkt driver affären. Det är den ekonomiska verklighet som vi lever i. Alltså, det blir tuffare och tuffare för tidningsbolagen att stå helt ensamma. Med gemensamma krafter så får vi större muskler att rusta oss framåt. Så det finns en stor synergi här och att titta framåt. Den andra viktiga orsaken är att det här har diskuterats under lång tid. Hela västra Skåne växer samman. Människor arbetar mer på olika orter, man pendlar fram och tillbaka, man, man handlar, man, man går över gränserna på ett annat sätt än tidigare. Så att se det här som en region är också en jätteviktig anledning till att vi gör det. Vilken betydelse kommer det få för läsarna här uppe i nordvästra Skåne? Vad kommer de att märka för skillnad? Förhoppningsvis att vi får större redaktionella muskler. Vi kommer verkligen slå vakt om den lokala journalistiken och närvaron på de olika orterna. Så vi har inga andra planer. Sen så kommer vi kunna tillföra mycket. Att vi kan bevaka region Skåne eller regionen i sin helhet på ett annat sätt än eh, tidigare. Vi har redan visat med till exempel vår näringslivsbilaga som går i båda tidningarna en gång i månaden. Eller vi gör en gemensam opinionsundersökning nu inför valet. Så att redaktionella sam samarbeten är förhoppningsvis något som redaktionerna kommer att se ganska snart. Eller som läsarna kommer se ganska snart. Kommer det bli några förändringar när det gäller antalet anställda på de båda ställena? Ja, vi har varit tydliga där. I den här kalkylen som gör att man kan, kan göra den här stora affären är att vi blir färre. Det finns, direkt kan vi se att vi har dubblerade funktioner på båda ställena. Alltså vi har personer som gör i princip samma sak på två orter. Det kommer inte behövas framöver. Vi kommer bli ett företag och då kommer en del personer att försvinna. Hur, exakt hur många och vilka som blir kvar och vilka som försvinner det går inte att säga idag. Vad är den stora vinsten för svensk press i stort med den här affären? Att man får större muskler att, att lyckas bra framåt. Alltså två stora framgångsrika tidningar eh, har verkat här och har varit otroligt bra jobb under många år. Men tittar vi framåt så står vi inför stora förändringar i läsarbeteende, i konkurrens från andra medier. Där vi måste rusta oss på ett annat sätt. Allt från utbildning av personalen och jobba med olika typer av kommunikation till rena teknikinvesteringar. Och de kräver stora resurser. Och här kommer vi att vara starkare som ett företag än som två separata. Samtidigt så blir det ju en ägare mindre. Har, har det någon betydelse för demokratin till exempel? Så Det finns en ägarkoncentration, absolut det gör det. Men att blanda ihop det med en åsiktskoncentration, det tror jag är farligt. Eh, historiskt sett så har det funnits en koppling däremellan. Men det räcker med att titta omkring i samhället. Hur tar människor till sig information idag? Hur läser man om nyheter eller får åsikter? Jo, genom en mängd olika kanaler. Globala som man har tillgång till. In, olika typer av eh, det kan vara etermedier, eller det kan vara mobiltelefoner eller vad som helst. Va? Att Människor har tillgång till åsikter på ett helt annat sätt än för bara några år sedan. Och tror att det här skulle leda till någon form av minskande konkurrens, det tror jag är helt fel. Tvärtom. Om. Vi stärker upp den starka morgontidningen som i sina kanaler kommer kunna ge en betydligt bredare bild av vad det är som händer i samhället. Och Det tycker jag vi ska kämpa för och slåss för. Den här affären, Det är många som har spekulerat i att den här affären skulle bli av. Varför blev den av just nu och varför blev det Sydsvenskan som köpte Helsingborgs Dagblad och inte tvärtom? Det får vi fråga ägarna om. Det, alltså jag är ju, som många andra är anställd tjänsteman i att driva Sydsvenskan. Det har funnits massa diskussioner under många år att göra det här eftersom det finns en sån naturlig koppling mellan två stora starka fristående tidningar nära varandra geografiskt. Varför blir det på det här sättet just nu? Jag tror att vi får titta i omvärlden för att, för att förstå det. Att det är en stor turbulens på hela tidningsmarknaden just nu. Och nu så lyckas vi genomföra den här affären vilket jag tror är jättebra för, för både läsare och annonsörer i det långa loppet. Men Bonnier, de får ytterligare en lokaltidning. Var, varför vill man det? Alltså vi ser, jag tror att alla ser det här behovet av att stärkas inför framtiden. Och Det är på det här sättet vi gör det. Alltså vi får helt andra muskler. Och Jag har pratat en del om teknikutveckling och sådana saker, men det finns också andra saker. Bara Titta på hur stora våra sajter är. Alltså vi har ungefär en miljon unika besökare i veckan. 6,2 sidvisningar i veckan. Det är jättehöga tal. Vi stärker oss på marknaden, kan gå till kunderna. Vi kan erbjuda kommersiella lösningar som är på ett helt annat plan. Därför finns det en affärsmässig logik i att göra det här just nu mot läsare, och mot annonsörer och alla involverade. Därför måste det ske. Sen vem som håller i, i, i genomförandet och exakt hur den ser ut och så det, det tror jag egentligen är sekundärt i det hela.